De nominerade är Helena Jonsson. Långt. Jajamän. Sista kurvan är klar. Nu är det bara upploppet kvar. Här kommer en svensk världsmästarinna. Grattis, det här är våran sköna Helena. Ja, fy tusan vilket lopp hon gör. Och vilket stående skytte. Emma Johansson. Lisa Nordén. Sara Sjöström. Sjöström avancerar. Sverige mot Australien. Det är Sten Nordin i mål. Det är Kipper eller Sjöström. Guldet går till Sverige. Och vinnaren är Helena Jonsson. Guld, silver och brons i VM och seger i den totala världscupen. Helena Jonsson är vår nya skidskyttedrottning. Jag vet att Helena är jätteledsen att hon inte kan vara här. Jag vill inte påstå att vi som finns i ledarstaben runt henne har uppmuntrat henne att komma hit. Med tanke på våra mål. Jag har en känsla av att jag själv har utsatt mig för risken att bli sjuk och inte få åka till OS. Men jag är helt säker på att då skulle de nog klara det av det i alla fall. Skämt åsido, Helena är jätteledsen att hon inte kan vara här. Hon är jättestolt. Hon sa till mig på förmiddagen idag när vi pratade om det här, vem ska hämta ditt pris? Så sa hon så här, Staffan, hämta mitt pris. Vi måste satsa på OS nu, och det gör vi. Tack.